ikke alle. For nå kutter Rema 1000 prisene enda mer. TV 1000 ger dig mer bra filmer i februari. Tragedin om Vietnamkriget avslöjar ditt platoon. Person och utmaning i ett rum med utsikt. Gene Hackman i Hoosiers. Och våld på gatorna i Saigon. Ring nu 020-910096 och beställ ditt TV 1000-abonnemang. Det tillkommer dessutom en anslutning eller dekoderavgift. Bra filmer i februari på TV 1000. Han är tuff, intelligent, hård i nyporna och charmerande. Han är... Ben Fair from a private cop. Solving mysteries is part of my profession. Sometimes I even get paid for it. Spencer, måndag klockan 20 på TV3. Jag är solen, jag struntar i alla stjärnorna små. Ni kan glömma att någonsin hitta ert jord, paradis. Jag är solen, jag struntar i alla stjärnor. Reklamen är idag vad den är, tack vare mig. Reklamen är accepterad av folket, till och med älskad. Nu vill jag bli reklambranschens Florence Nightingale.